Ja, alltså vi är kvar på kontot med Södra. Ja, det är ju. Ska du inte att kolla? Det är alla bilder att spara här. Hey.
har ett... Jag tror det är torr olika lights. Park, va? Som allt man ska göra. I don't know. Men tog hon den av i yeah, I mean, or else I can get us a nice season. No, I'm just asking if that's something you're interested in. Ja, den har varit där.
Gracias.